Känner du igen de här två? Ja, det är Många som reagerat på den här bilden som journalisten Sanna Lundell la upp på Instagram. I inlägget syns hon tillsammans med sin sambo Mikael Persbrandt men ingen av dem är sig lik. Persbrandt spelar just nu in filmen Tårtgeneralen och är sminkad som huvudrollen Hasse P. Men nu verkar det som att också Sanna Lundell kan ha fått en roll i filmen. I bildtexten skriver tv-profilen att hon är bröllopsgäst på Hasse P.s femte bröllop, men också att hon känner sig lik programledaren Josefin Crafoord. Även Mikael Persbrandt har lagt upp en bild på sin sambos förvandling och nu har flera följare hyllat parets nya look.